Då så, välkomna hit allihopa. Jag heter Robert Taavi, jag är analyschef på Erik Penser Bank. Jag är jätteglad över att kunna få presentera Maria Wetterstrand som nästa talare. Maria är idag VD för Milton Purposes och som ni alla känner till för detta språkrör för Miljöpartiet. Välkommen upp, Maria. Tack så mycket. Tack. Du ska prata om omställning i miljöomställning i dagens geopolitiska klimat. Yes. Så varsågod, scenen är din. Tack så jättemycket. Ja, tack för att jag fick komma hit. Jag är alltså Maria Wetterstrand och en del av er kanske kommer ihåg att jag höll på med politik i rätt många år. Jag satt 10 år i riksdagen, var 9 år språkrör för Miljöpartiet. Det var nu rätt länge sedan, 12 år sedan faktiskt, som jag slutade. Och de senaste 12 åren har jag ägnat åt att jobba med, kan man väl säga, miljö- och hållbarhetsfrågor kopplat till näringslivet på olika sätt. Först gjorde jag det som självständig konsult. Då var det väldigt mycket workshops och inspirationsföreläsningar och rundabordssamtal och även lite krönikor och rapporter och sådana saker. Som gick ut på, oftast bjöd folk in mig för att de ville att någon skulle sparka dem i rumpan och säga åt dem att skärpa sig. Det gjorde jag med glädje naturligtvis. Så att jag var ute och pratade på en massa olika tillställningar och så åt företagen att nu får ni fasen rycka upp er, så här kan ni inte hålla på. Sen tyckte jag det blev lite segt att bara prata samma sak hela tiden. Och då råkade jag också få ett erbjudande från ett företag i Finland som heter Milton. Jag bodde då i Helsingfors. Milton ville starta upp hållbarhetsrådgivning till företag. De hade en del som verksamhet, men de ville att det skulle liksom lyftas upp ännu mera inom bolaget. En konsultbyrå som jobbar mycket med kommunikation också. Tackade jag ja till det och så jobbade jag med det i ett antal år. Och sen för 2,5 år sedan så flyttade jag till Bryssel och nu leder jag Miltons kontor i Bryssel där vi jobbar med public affairs, som det kallas lite. Som ett samlingsnamn, politisk påverkan, men också att försöka få näringslivet att förstå politik bättre. Och att försöka få politiker att förstå näringslivet bättre. Så jag brukar säga att jag jobbar väldigt mycket med att förbättra dialogen mellan politik och näringsliv. Och med fokus på hållbarhetsfrågor, därför att det är mitt specialområde. Jag har varit intresserad av hållbarhets- och miljöfrågor sedan jag var 14-15 år gammal. Det var anledningen till att jag hamnade i politik. Jag är också utbildad biolog. Har en magisterexamen i biologi som jag aldrig har använt. Annat än att jag har säkert lärt mig en massa saker som har varit till nytta. Och man kan vifta med den ibland när någon tycker att det är bra att man har en akademisk examen av något slag. Men det har ju då också varit miljöpolitik som har varit i fokus i min politiska karriär i väldigt hög grad. Så jag har liksom sett, kan man väl säga, miljöfrågorna från sent 80-tal fram till idag. Och hur det har skiftat, huruvida de har varit trendiga, huruvida det har varit ute, huruvida det har varit någonting man kan tjäna pengar på eller trott att man kan tjäna pengar på, eller om det har varit bara någonting som man gör lite fint i kanten för att man ska kunna sätta en liten grön blomma på sin årsredovisning. Och jag tänkte att jag skulle reflektera lite över var vi befinner oss idag, vad det är som driver hållbarhetsarbetet idag i näringslivet men också i politiken. Och jag tycker ändå, nu har det varit mycket diskussioner under de senaste månaderna att Sverige tar lite steg tillbaka när det gäller miljöpolitiken från det politiska hållet och att det finns en del som säger att det inte är ett föregångsland vi ska vara och så vidare. Men jag tror att oavsett hur vi vänder och vrider på oss så är vi ett föregångsland när det gäller miljöfrågorna. Och det är många andra länder som tittar på oss, som tittar på svenska företag, som tittar på svenska produkter, som tittar på hur man resonerar i Sverige kring hållbarhetsfrågor för att själva få inspiration och se vad som kan vara på kommande, så att säga, även i deras länder. Frågar man människor i EU, då pekar de på några länder som de menar är de här som driver på mycket själva attityderna kring miljöomställningen. Och det är Sverige, det är Nederländerna, det är det nordliga blocket kanske också i stort till viss del. Norra Italien finns en hel del också intressanta initiativ. Men Sverige är definitivt alltid med bland de länderna som är extra intressanta.
Men jag menar ju att det finns ett antal olika faktorer som samverkar för att också hållbarhets- och miljöfrågorna är extra viktiga idag. Och jag tänkte först att vi skulle titta på den här lite större bilden, det geopolitiska läget så att säga, som vi befinner oss i idag, och sen gå mer ner till de lite mera företagsnära argumenten. För den här situationen som vi befinner oss i idag, och vad menar jag med det då? Ja, efter pandemin, efter Rysslands invasion av Ukraina, så har vi då sett att globaliseringen har fått sig en rejäl törn. Globaliseringen har tjänat oss väldigt väl under ett antal decennier. Den har gett oss välstånd, den har gett oss billiga råvaror, billiga produkter. Den har gjort att vi inte behöver se kanske miljökonsekvenserna alltid av vår egen konsumtion, därför att produktionen och utvinningen av råvaror finns någon annanstans, långt borta, där inte vi behöver ta ansvar för den. Men under pandemin först och nu efter Rysslands invasion av Ukraina så har vi insett, politikerna har insett, jag tror många andra har insett också, att det här har också gjort oss väldigt sårbara. Det betyder att vi behöver fundera över hur vi ska klara av vår material- och råvaruförsörjning, produktförsörjning framöver. Det är också så att energifrågorna och fossil energi och beroendet av det har hamnat i fokus av ett annat skäl än bara klimat, nämligen vårt beroende av fossil energi från Ryssland. Så både pandemin och Rysslands invasion av Ukraina har stört globala handelsflöden, har gjort att vi har behövt ta initiativ som har bromsat global handel och som har gjort att våra sårbarheter har kommit i dagen. Och det behöver vi nu förhålla oss till. Och hur gör man då det på EU-nivån? Jo, man gör det dels genom att man har skruvat upp klimatpolitiken för att göra oss snabbare oberoende av fossil energi. Förut var det väldigt mycket fokus på att vi skulle fasa ut kolkraftverk i Europa. Naturgas var ganska populärt som ett alternativ till kol, för det har lägre utsläpp. Naturgas kommer i Europa väldigt ofta från Ryssland, har blivit mycket mindre populärt. Man behöver skruva upp satsningarna på förnybart, man behöver skruva upp satsningarna på det som då inte är fossil energi. Det andra man har gjort är att man har ökat fokus på cirkularitet. Vi har ju pratat jättelänge, alla som har hållit på med miljöfrågor vet att cirkulär ekonomi har varit ett buzzword i åtminstone 15 år. Men nu skulle jag säga, kommer man att gå från ord till handling i mycket högre grad under de närmaste åren. Därför att många av de råvaror och resurser som vi behöver för vår industri, de finns i våra avfallsflöden. Och de går inte att utvinna, eller utvinns i alla fall inte idag i Europa. Och det här innebär att ökade satsningar på att vi ska cirkulera de råmaterial och de råvaror som vi har plockat in i våran materialloop så att säga, kommer att successivt öka. Kraven på det kommer att öka, det kommer att bli mycket större satsningar på det. Man kommer att satsa forskning, innovation och utvecklingspengar på det här området i högre grad än idag. Nu finns det också en annan geopolitisk faktor som spelar in i det här, och det är ju att det land som vi nu är beroende allra mest av, det är ju Kina. Och Kina har glorifierats, kan man väl säga, av europeisk industri som en fantastisk handelspartner, och en del har till och med tyckt att deras politiska system har varit oerhört effektivt och det har känts jättebra att etablera sig i Kina. Nu är det kanske inte riktigt så längre. Många har insett att det där beroendet som vi har byggt fast oss i genom en massa olika enskilda beslut, det ökar vår sårbarhet något enormt. Det finns råvaror, ganska många råvaror, som är helt essentiella för europeisk industri som bara produceras i Kina eller som bara säljs av Kina. Där vi har alltså ett 100-procentigt beroende av kinesiska leverantörer. Skulle Kina bestämma sig för att de inte gillar oss och säga att de där råvarorna får ni inte längre, så skulle det kunna haverera vissa branscher i princip. Och det här är ju otroligt riskabelt. Och skulle Kina utföra en aggression mot Taiwan till exempel på något sätt som gör att Europa känner, eller EU känner, att man måste agera, så är man ganska bakbunden av att vi är så oerhört beroende, därför att det är vi själva som skulle drabbas hårdast av om vi införde sanktioner med största sannolikhet. Så det här spelar ju också in i det här hela
liksom tankesättet som man har nu kring hur vi ska hantera den här geopolitiska situationen. Och driver då också på initiativen för cirkularitet och att vi ska bli mer självförsörjande på råmaterial. Så jag skulle säga att den geopolitiska situation som vi befinner oss i idag, den kommer att göra att vi blir mer... Vi tar mer initiativ här för att bli mer självförsörjande på olika typer av produkter och råvaror. Och varför är det här intressant då i miljöperspektiv? Ja, men dels för att cirkularitet är en viktig miljöfråga naturligtvis. Att inte bara ta upp nytt hela tiden, det är ju en grund. Men också för att mycket av de här materialen behövs i den gröna omställningen. De behövs i solceller, de behövs i batterier, de behövs i vindkraftverk, de behövs i biogasanläggningar, de behövs i vätgasproduktion. Och mycket av den här gröna omställningen är teknologitung. Och den här teknologin behöver då både råvaror och komponenter. Och de idag produceras någon annanstans. Om vi i högre grad kan producera dem i Europa. Så kanske det blir lite dyrare. Det kan man ju vänta sig. Vi har lite dyrare arbetskraft till exempel här. Men det kan också bli mer hållbar produktion. Alltså vi har ju också hårdare miljölagstiftning. Och hårdare krav på företagen när det gäller hållbarhetsfrågor. Så ser situationen ut nu då om man tittar på det geopolitiska läget. Om man sen snävar in det på, om man tittar på vad är det liksom som driver företags omställning. Förutom då de politiska initiativen som ju också har förstås betydelse för vad näringslivet bestämmer sig för att göra. Och då skulle jag vilja påstå att det handlar om framförallt fyra olika faktorer. Där den första är marknaden. Alltså att efterfrågan på produkter som är producerade på ett mer hållbart sätt har ökat. Både i offentliga upphandlingar men också i business to business affärer men också ifrån vardagskonsumenter så att säga som köper produkter och varor på marknaden. Så det är ju en oerhört viktig drivkraft att det finns en efterfrågan på de produkterna. Men det finns också företag som går lite utanför det och tar initiativ för att skapa marknader för nya förnybara produkter som ingen har frågat efter. Till exempel SSAB satsningar på grönt stål. När de satte igång den satsningen så var det inte någon på världsmarknaden som åkte runt och letade efter fossilfri ståltillverkning. Men när de väl började prata om att det här är möjligt att göra, ja, då uppstod en marknad. Så fler företag tror också på att de kan skapa en marknad för mer hållbart producerade produkter. Och det blir en väldigt viktig drivkraft. Den andra viktiga drivkraften är den tekniska utvecklingen. Att inte vilja hamna på efterkälken i den tekniska utvecklingen. Och mycket av den tekniska utvecklingen idag handlar om att bli resurssmartare. Att effektivisera, att minska utsläppen, att använda förnybara råvaror. Så här finns också på grund av intresset hos många som jobbar med innovation och forskningsutveckling. Som är kring hållbarhetsfrågor så finns det en väldigt stark drivkraft i den här teknologiska utvecklingen. Att inte vilja hamna efter där och sitta fast med en gammal teknik som kanske drar för mycket energi eller är beroende av fossil energi. Så tekniken skulle jag vilja påstå är också en sån här drivkraft som är viktig. Den tredje drivkraften, det är ju verkligheten. Kan man säga. Alltså, det kommer fler och fler rapporter som visar att klimatfrågan är ännu mer akut än vad vi tidigare har trott. Det kommer rapporter om att vi för varje år som går så förbrukar vi mer resurser och råvaror. Vilket gör att det man kallar för Earth Overshoot Day kommer tidigare och tidigare varje år. Alltså när vi har förbrukat mer resurser än vad planeten egentligen kan hantera. Och larmrapporter om biologisk mångfald, om tillståndet i haven och så vidare. Det här väcker ju naturligtvis engagemang även hos människor i näringslivet. Inte bara de som är aktiva i Naturskyddsföreningen utan många andra, mycket bredare folklager också. Och det gör ju då att många företagsledningar vill satsa på hållbarhet helt enkelt därför att de tycker att det här är någonting som är viktigt för dem som ligger nära deras hjärtan. Och jag skulle vilja påstå att det här är en viktigare drivkraft än vad man kan tro. Det är lätt att tro, jag skulle säga om jag tittar tillbaka på när jag var i politiken och höll på med miljöfrågor från den sidan så trodde jag nog kanske att näringslivet var väldigt mycket mer fokuserat på pengar än vad man egentligen är. Det där med pengar, det är lite,
Det är ett lite vagt begrepp, visar det sig, när man tittar närmare på saken. Om man inte vill göra någonting med miljöfrågor, då kan man säkert räkna fram att det här är inte lönsamt. Men för de företag som bestämmer sig för att de verkligen vill, så hittar de nog ekonomiska argument för varför de ska göra det också. Det är ganska intressant. Man ska titta på en investering till exempel i energieffektivisering. Det är oerhört stor betydelse hur man gör de där kalkylerna. Och vill man då få ett visst resultat, ja, då kan man ju skruva på de där kalkylerna och lägga in olika riskfaktorer kring att ha en hög energiförbrukning och så vidare. Och så visar det sig att det är supersmart att göra energieffektiviseringsinvesteringar. Jag skulle påstå att de som bestämde sig för det har ju nog visat sig ha rätt också. De flesta som bestämde att det inte var lönsamt kanske har ångrat sig efteråt. Så det här personliga engagemanget kan ha väldigt stor betydelse. Det gör ju också att man riktar sin innovation och sina utvecklingsprojekt och sitt fokus på hållbarhetsområdet eller miljöområdet. Och det leder i sin tur till nya produkter och så vidare. Så att, och många som startar nya företag inte minst. Så det har ju gjorts undersökningar som visar att en väldigt, väldigt hög andel av de som startar nya företag gör det för att de har ett engagemang i miljö- och hållbarhetsfrågor. Och därför att de vill göra någon nytta för samhället och världen med det de gör. Och då väljer de att lägga sin tid och sin kraft och sitt engagemang och sina pengar på någonting som faktiskt handlar om hållbarhet. Och sen den fjärde faktorn, den är inte oväsentlig heller. Det handlar om att attrahera arbetskraft. Var vill folk jobba? De högutbildade som kommer ut från universiteten idag, vad är det de söker efter när de vill hitta en arbetsgivare? Ja, de vill ha ett företag där det känns bra att jobba. Där det känns som att man gör någon nytta. Och den där nyttan, det kan det i och för sig också vara lite vagt ibland. Företag kan vara ganska bra på att hitta det som lockar folk att vilja jobba hos dem genom att lyfta fram just den biten som är bra ur hållbarhetssynpunkt. Men det är klart att i längden håller det ju bäst om man har ett genuint hållbarhetsengagemang och det är inte bara en liten grön flagga man viftar med eller att man erbjuder en Tesla som bil. I och för sig om jag fick en Tesla skulle jag kanske vara ganska benägen att ta ett jobb. Men det kan hålla ganska länge också. Men jag tror att ett genuint engagemang och att den som kommer till arbetsplatsen känner att det här är någonting mer än bara ett jobb där jag får lön. Det är också en plats där jag kan bidra till att världen blir en bättre plats att jobba på. Det är en väldigt viktig drivkraft. Jag läste en artikel just, jag tror att det var igår, där det stod att en väldigt hög andel av de anställda har faktiskt bytt eller funderat på att byta arbetsgivare på grund av hållbarhetsfrågor och drivkrafter i hållbarhetsfrågor. Så vill man ha den bästa arbetskraften så vill man också profilera sig på det här området. Sen såklart, eftersom vi är här på Erik Penser, så måste jag också nämna investerarna. De är ju inte en oviktig faktor. De var inte med på mina fyra, men det var inte för att de är oviktiga. Men det är ju för att investerare har ju ett mer som man säger, helhetsperspektiv. Men investerare har ju också insett att de här andra drivkrafterna finns. Förändringsdrivkrafterna. Investerare har också förhoppningsvis insett att politiken driver på utvecklingen i en viss riktning. Och det här gör ju att investerare i allt högre grad blir intresserade av vad företag faktiskt sysslar med på hållbarhetsområdet. Här har det ju EU tagit fram taxonomin för hållbara investeringar. Man försöker definiera på en oerhörd detaljnivå vilka aktiviteter som betraktas som hållbara för att vara någon slags vägledning. Både för kanske sina egna fondsatsningar men också för investerare. Och där tror jag också att vi kommer att se en ganska kraftig utveckling framöver där fler och fler kommer att efterfråga mer information kring hållbarhetsfrågor. För det visar sig också i alla fall har jag, nu kan det ju vara så att jag läser rapporter som talar för just det jag tycker. Det är ju ofta så, confirmation bias som man pratar om. Jag är ju mer benägen att läsa en rapport om den verkar visa någonting som jag redan tycker. Men jag har i alla fall läst ett antal rapporter som visar att företag som tar hållbarhets- och miljöfrågor på allvar och är tydliga med det också i sina redovisningar och så, de är ju också ekonomiskt stabilare i allmänhet. Sen frågan vad som är hönan och ägget. Ja, men det kanske är så att det är bara när man är ekonomiskt stabil som man orkar ta hänsyn mer till hållbarhetsfrågor. Så det blir som en signal på att man har allt annat i ordning också.
Men det kan också vara så att de här hållbarhetssatsningarna i stort faktiskt också leder till att man blir starkare ekonomiskt. Ja, nej, men det var det jag tänkte säga faktiskt. Så nu tänker jag att jag öppnar upp om det finns frågor eller tankar eller ja, kommentarer. Härligt. Tack, också Maria. Kanske. Fantastiskt, jätteintressant. Vi ska släppa in frågor. Jag hoppas det finns massor med frågor från publiken. Jag tänkte börja med kanske lite grann en detaljfråga. Lite kopplad också till vår tidigare paneldebatt här som vi hade med Maria Nordqvist från Landebo Fonder och Jonas Thulin, kapitalförvaltningschef här. Där en fråga kom upp där man diskuterade en kvalitativ approach till hållbarhet och investeringar kontra en kvantitativ eller kombinationen därav. Och då tänker jag på de kommentarer du hade om cirkulär ekonomi. Ja. Då skulle jag vilja fråga om man tänker sig olika energikällor. Ja. Olja, det gillar vi ju förstås inte. I många fall så gillar vi inte heller gruvnäring. men de är någon annanstans. Och vi gillar vindkraft. Ja. Och du har säkert fått den liknande frågor tidigare, men jag ställer den ändå. Så för att producera en kilowatt energi ur olja så krävs det 2 ton koppar. För att producera motsvarande kilowatt energi i ett vindkraftverk så krävs det 16 ton. Mm. Och då kommer det in så att säga ett tidsperspektiv då, för att det är klart att när den cirkulära ekonomin utvecklas så kommer vi att kunna återvinna koppar som finns, men kanske inte i den volym som krävs idag för att bygga all den vattenkraft som behövs. Så hur ska man, vad är din allmänna kommentar till det här och hur ska man som sparare och investerare? Det är ju en fråga jag kan prata om hela resten av tiden, så då kommer ingen annan få ha några frågor. Men om man säger generellt sett hur man än vänder sig så har man rumpan bak, som man brukar säga. Så är det ju, oavsett om vi håller på och fortsätter att slösa på resurser och energi, så kommer vi ju också ha en hög resursförbrukning. Och de resurserna måste komma någonstans ifrån. Och det finns ingenting som tyder på att man kan lösa allt det med bara cirkularitet. Idag i alla fall. Och en nyckel är förstås att man ska få ner resursförbrukningen i stort. Och det gör man med att ha olika initiativ. Ekodesigndirektivet till exempel, som går ut på att man ska öka livslängden på produkter. Att man ska kunna återvinna och återanvända på en högre nivå genom right to repair och sådana saker. Så lite grann jobbar man med det. Men det är ju fortfarande så att tittar man på liksom hur mycket råvaror och resurser vi snurrar runt i samhället, så har det ju ökat hela tiden. Vi har gjort mycket bra för att få ner utsläppen av klimatpåverkande gaser, men resursförbrukningen ökar. Avfallet ökar. Och vi är förbannat dåliga på att återvinna det. Så är det ju. Och så att det är verkligen så att vi behöver fokusera, tror jag, på resursfrågorna och cirkularitetsfrågorna. Men vi kommer också behöva acceptera att det tas upp mer råmaterial ur marken under en period till. Under några decennier kanske. För att vi har inte tillräckligt mycket material i loopen för att vi ska kunna också tänka oss då att människor i de fattigare delarna av världen ska ha en chans att utveckla samma levnadsstandard som vi. Det är framförallt det är det som är den största pådrivande kraften för ökad resursanvändning på planeten, tror jag, under de närmaste decennierna. Men vi behöver också en del resurser för den här gröna omställningen. Så att, det tror jag att vi får helt enkelt acceptera att vi kommer att behöva framöver och facea vår egen materiella konsumtion och ta konsekvenserna av den här resursförbrukningen genom att acceptera att man öppnar en del gruvor också. Mm. Den andra frågan om det här med kvalitet kontra kvantitet, så skulle jag säga att jag tror att investerarbranschen behöver bli mycket kunnigare på hållbarhetsfrågor. Man behöver förstå de frågorna mer i detalj för att kunna göra ett bra jobb som investerare. Man måste också förstå hur politiken påverkar marknaderna för väldigt många av de produkter som produceras inom det här hållbarhetsspektrat. Därför att mycket av det kommer under de närmaste decennierna att påverkas av politiska beslut. Och det behöver investerare förstå, men förstå vart politiken är på väg och vilka debatter som finns. Vad som är riskabelt, vad som är mindre riskabelt och så vidare. Så det måste liksom in i de här riskanalyserna man gör. Sen tror jag att det kommer alltid finnas en möjlighet att investera på ett
passivt sätt så att säga, där man bara tittar. Man har kanske en AI som räknar ut vad som är vettigt utifrån historisk kunskap och sådär. Det kommer säkert utvecklas ännu mer än vad vi har sett idag. Men ska jag säga en preferens, så jag tycker man ska bry sig om vad ens pengar sysslar med på fritiden och vad de investeras i. Så att bara tänka passivt tycker jag är fel. Även om jag är övertygad om att det kommer finnas som en del också framöver. Och hur når vi... Hur tycker du att vi ska nå alla sparare, alla privatinvesterare med det här viktiga budskapet? Därför att så vi kan ju ofta möta i vår verksamhet kallar det försiktighet då, till investeringar när det kommer till hållbarhet. Det är fortfarande avkastning för många som är det absolut viktigaste då. Och det, jag tycker att det är en rätt viktig nöt att knäcka för att involvera även privatsparare. Ofta så är ju institutionerna väldigt, väldigt pålästa. Professionella investerare kan ju det här i väldigt mycket, men det har inte kommit till privatinvesterare riktigt än. Nej, men det är nog sant. Men kan man inte göra det lätt för dem? Man kan ju göra olika risknivåer på fonder även för sparare inom hållbarhetsområdet. Mm. Man kan ju också höja sina baskrav för vilka fonder man eller vilka företag man överhuvudtaget lägger in i sina fonder. Eller? Jag vet inte, hur tänker du själv? Ja, det är den nöten jag försöker knäcka. Men jag tror att ni har ju ett jättestort ansvar, ja, alltså från banksidan. Alltså min inställning är lite grann, och den är högst personlig, det är att vi behöver jobba med den kvalitativa delen, den deskriptiva delen. För att jag tror att man som privatinvesterare som inte ägnar hela sin tid åt investeringar är mer mottaglig för en kvalitativ beskrivning av olika bolag och hur de är engagerade i hållbarhet. Eller om de kanske till och med, det kanske till och med är så att topline-försäljningen till 100% drivs av ett av FN:s hållbarhetsmål. Mm. Jag tror att det kanske är lite lättare att förhålla sig till än ren kvantitativ data. Ja. Men som sagt, det är en högst personlig inställning. Och jag tror att vi måste prata mer hållbarhet med våra kunder. Ja, men det tror jag också. Och sen såklart att det beror ju lite på vad det är kunderna ute efter för sparande. Så det går ju inte heller att svara på generellt vad de ska göra. För att är man ute efter ett långsiktigt sparande så tror ju jag idag att det är mycket bättre att man satsar på någonting som har en hållbarhetsprofil. Därför att jag är övertygad om att det är ditåt vi går. Liksom politiken driver i den utvecklingen. Verkligheten driver i den utvecklingen. Tekniken driver i den riktningen. Liksom. Så att, det handlar nog också även faktiskt där ibland om bedömningar. Det finns liksom inte en objektiv sanning, för ingen vet vad som kommer att hända under de närmaste decennierna. Mm. Men om man försöker läsa av hur det ser ut idag så ser det ju ut som att det går åt det hållet. Mm. Jag tänkte vi släpper in lite frågor ifrån publiken. Varsågod. Hej Maria. Hej. De pratar om en breddning av begreppet hållbarhet så att det innefattar hållbara medarbetare och organisationer och ett företagsansvar. Kan du berätta lite grann hur du ser på det och vad som kommer att rulla sig upp? För det var medelstora till större bolag tvingande från SKF. Ja, det är ju rapporteringskrav. Och i de här rapporteringskraven så kräver man då att man ska ha koll på inte bara sin egen produktion så att säga, utan även bredare, även faktiskt i leverantörsleden till viss del. Och det här kan man säga är en del av en trend inom EU, att man vill påverka hur man hanterar miljö och sociala frågor även utanför unionen. För om vi ska ställa hårdare miljökrav på företag här, då vill vi inte att de ska konkurreras ut av företag som skiter i miljö- och sociala frågor i andra delar av världen.
Och då har man bestämt sig för, det finns ganska många olika initiativ som har samma syfte kan man väl säga, men det går i princip ut på att vi ska ta olika initiativ här som driver på hållbar utveckling även i leverantörsleden. Så det är ju den stora poängen med det här. Det finns ju redan idag ett direktiv, non-financial reporting, som ju berör också en ganska stor grupp företag. Och det här är en utveckling av det. Och kommer att röra också fler företag. Och Sverige har ju frivilligt bestämt att det här non-financial reporting ska gälla fler företag än vad EU egentligen tvingade oss till. Så det kan man nog vänta sig att det kommer att bli, man kommer behöva bättre koll helt enkelt. Både på ett bredare spektrum som du säger av hållbarhetsfrågor inklusive det liksom sociala. Men också mer på vad ens leverantörsled sysslar med. Sen är det ju lite, inte 100%, det finns fortfarande lite guidelines och sånt där som man väntar på. Som ska tydliggöra exakt hur det här ska tolkas, men så är det. Mm. Fler frågor? Varsågod. Hej, Per Fjord. Det här är lite, tänkte höra vad du har för perspektiv på framtida teknik inom första hand energiområdet. Mm. Tänker jag lite på, alla har säkert hört om Nikola Tesla och hans teorier och patent som han tog fram. Han hade bland annat en bil på 1930-talet som drevs av något som man kallar för en liten låda som drevs av skalärvågor, så sa presenterade för JP Morgan och sa sorry Niklas, but we can't put a meter on it. So, I mean, du har ett, om du förstår perspektiv, alltså, om det inte kan, om det nu finns den här som kallas, det här vida begreppet som kallas för fri energi, så låter det ju helt fantastiskt och nästan liksom omöjligt. Men om det nu skulle vara så, vad var pyramiden om inte det var liksom en, man samlade energin från kosmos där ut och sen hade man något form av media som skulle kunna fördela det här. Och det finns i det finns många exempel, men liksom det pratas inte så mycket om nu, som har man liksom väldigt annat. Nej, men å ena sidan så kan jag ju tycka att så här, ja, men det finns jättemycket utopiska visioner som man har pratat om under väldigt lång tid. Och vissa av dem har till och med investerat ganska stora summor pengar i till exempel fusionskraft. Och om man skulle då lyckas så finns det en jättestor uppsida, men det går också in väldigt mycket pengar tills man hamnar där liksom. Och sen så finns det ju också trender. Det blir ganska, vi är ju, man kunde ju tro att liksom när vi är 8 miljarder människor att det skulle vara en enorm mångfald i vad man riktar sina utvecklings- och forskningssatsningar på. Men det är förvånansvärt enkelspårigt, kan man säga. Just nu till exempel superhett med vätgas. Vem vet om det kommer att vara hett om 10 år. Så man ska inte utesluta att det kan vara så att det finns någonting som vi har missat och som kanske kommer plötsligt någon galenpanna och hitta liksom, och bli världens rikaste. Ja, men jag menar galenpanna i bemärkelsen någon som tänker utanför alla boxar som finns. Så visst, det ska vi väl inte utesluta. Men jag tror att vi kan inte heller satsa alla våra kort på att det där ska dyka upp plötsligt. Det är ett betydligt längre perspektiv. Om man inte rädda världen på ett längre perspektiv så kan det vara. Ja, men energi är ju, jag tror så här, alltså, man pratar om så här gratis energi. Ja, men solen och vinden, de är ju faktiskt inte så jädra dyra. Heller. Det märkte vi under pandemin, för när det drogs ner industriproduktion och det krävdes mindre energi och el in i systemet, vad var det man stängde då? Ja, man stängde ju inte av solcellerna och vindkraftverken för att de råvarorna var ju gratis. Så de körde man ju på, där fortsatte investeringarna att öka till och med. Medan kol, som ju är en rörlig kostnad, där drog man ner istället. Så. Ny kolför gruva i Kina varje vecka. Eller? Så det blir som särskilt emot. Fast det är också, Kina är ju också världens största marknad för förnybar energi. Ja, de liksom satsar mest på elbilar. De har liksom högst försäljning av elbilar i världen. De är ju störst, så de har ju också mest av allt, både det dåliga och det bra. Men du har väldigt många i den här vågskålen med de här litiumbatterierna som ska vara litium som en barn gräver upp i Kongo. Jag är helt övertygad om att på batterier finns det mycket teknikutveckling som kommer ske under de närmaste åren. Och vi kommer också bli mycket bättre på att snurra runt råvarorna och resurserna i batterierna. Men
definitivt en flaskhals idag att batterierna behöver mycket råmaterial som är antingen svåra att få tag på eller som hanteras på ett ohållbart sätt i andra delar av världen. Men solen är ju fantastisk, det tycker jag säkert alla. Både rent fysiskt för oss när det blir sommar nu, energimässigt. Och så dyker det upp, om det nu är sant, med alltså återvinningen av solceller i olika tekniker. Det är alltid den där vågskålen som var är bra för samhället. Så jag måste ju säga att det jag tror allra mest på, det är ju faktiskt att vi ska få ner vår energianvändning. Och jag är förvånad över att det inte satsas alls lika mycket innovationskraft och även politiska initiativ på energieffektivisering som det görs på att man ska få till stånd mer elproduktion. Fatta vad mycket billigare el vi får för pengarna. Om vi bara minskar elanvändningen istället för att vi ska bygga ett helt nytt kärnkraftverk eller vad det kan vara. Det är liksom, det är helt fascinerande hur man överhuvudtaget kan överväga att man ska bygga så mycket nytt innan vi ens har gjort vi har inte gjort 10% av de energieffektiviseringar som vi skulle kunna göra som skulle kunna vara ekonomiskt gångbara i det, med de elpriser och de energipriser som vi har nu. Tack. I vårt uppdrag just möjligheten att optimera den energin som redan finns i fastigheten genom kyla och värmesystem. Ja. Politiken följer inte med och standarder följer inte med de utarbetade metoderna som vi använder oss av. Hur kan vi vara med och påverka? Vart finns möjligheten att driva en förändring mot precis det vi pratar om? Jag tror att det behövs mer samlad lobbykraft faktiskt just när det gäller energieffektiviseringar. Det finns en väldigt lite så här trötthet i den svenska energidebatten och den går tillbaka till kärnkraftsomröstningen 1980. Och då var det ju så att de som var emot kärnkraft, de gillade energieffektivisering. Så om man pratar energieffektivisering så blir man fortfarande förknippad med kärnkraftsmotstånd. Alltså senast i höstas så modererade jag IKEAMs stora årskonferens. Väldigt trevlig branschorganisation, kemiindustrins branschorganisation. Och deras ordförande höll ett liksom, inledningstal. Och jag tror första gången faktiskt som jag hörde någon från den branschen nämna energieffektivisering. Men då var han ju tvungen att i nästa bisats säga, men jag gillar alltså kärnkraft. För att konstigt nog så är de där frågorna så fortfarande så kopplade. Dessutom finns det i fallet med, jag vet inte om det är värmepumpar av olika slag som ni jobbar med eller vilken teknik det är, men om man ska återvinna från luft eller från avloppsvatten eller sådär, så finns det en konflikt mot fjärrvärmen. Och fjärrvärmeindustrin är ju också, den är ju innovativ också till viss del. De gör ju också mycket insatser och mycket bra, och fjärrvärme är supereffektivt uppvärmningsmetod. Men det gör ju också att fjärrvärmen har ganska stort inflytande politiskt, för de ägs av politiska företag oftast, alltså politiskt styrda företag, för det är kommunala energibolag som äger fjärrvärmen och där sitter politiker som också har vägar in i regeringskansliet, som har en ganska stor lobbykraft. Och de är inte jätteförtjusta i att man ska sätta in olika typer av system som gör att man får fluktuationer i liksom värmebehoven eller kanske till och med minskade värmebehov. Och då menar de att då minskar man produktionen av el eftersom vi ofta har kraftvärme. Ja, och så har de en massa argument för det. Så man har ganska mycket motstånd när man ska lobba för energieffektivisering. Därför behöver man gå ihop och man behöver bli mycket starkare och samordna sig på ett helt annat sätt än vad man gör idag. Just det, tack. Långt svar. Vi hinner med en sista fråga, tror jag. Eller möjligen två. Då skulle jag vilja fråga... Om man säger så här, då känner alla sån krav på sig. Då måste jag ställa en jädra smart fråga om jag ska säga någonting. Jag tänker så här. Europa är ju, och Sverige, ett framgångsregion när det gäller att jobba med hållbarhet i relativa termer jämfört med andra delar av världen. Vilket ansvar tar... Vi har inte pratat så mycket politiker... Men Europaparlamentspolitiker för att på ett avgörande sätt påverka eller hjälpa länder som ligger långt efter. Mm. Och vilken affärsmöjlighet kan det finnas i det?
Ja, jag skulle säga alltså Europaparlamentet består ju av partier som har helt diametralt olika uppfattningar om vad som är bra att göra på miljöområdet. Så det finns ju de som jobbar mycket med de frågorna och de som jobbar mindre med de frågorna. I kommissionen, EU-kommissionen, där finns det ett antal olika initiativ att man ska stötta länder i Afrika till exempel med teknikutveckling så att man ska kunna, istället för att göra om samma misstag som vi har gjort, så ska man kunna hoppa direkt till liksom, det nyaste, smartaste som gör att de kan slippa kanske den här enormt fossila fasen som Europa har tagit sig igenom. Så en del sånt finns, men lite för lite skulle jag nog ändå säga. Jag tror att det här geopolitiskt också skulle kunna vara väldigt intressant, därför att om man jämför med vad Kina sysslar med när det gäller att bygga relationer runt omkring i världen. Man har varit otroligt skickliga på att bygga relationer med jättemycket olika länder i syd, så att säga. Medan Europa har varit ganska tafflig, tycker jag. Det är min bild. Det finns säkert jättegoda exempel. Men jag är övertygad om att efterfrågan på liksom olika typer av cirkulära lösningar till exempel kommer att vara jättestor i många av de här länderna när ekonomin blir lite bättre. Och att det också kan driva ekonomisk utveckling där. Mm. Hur stort problem är greenwashing i västvärlden? Ja, men det är ett jättestort problem. EU-kommissionen gjorde någon slags screening av företags hemsidor och hållbarhetspåståenden som förekom där och konstaterade att över hälften av de hållbarhetspåståenden som förekom på företags hemsidor var, jag ska säga, icke underbyggda. Det är möjligt att det fanns underbyggnad, men den gick i alla fall inte att hitta online. Och det var en av orsakerna till att kommissionen nu har lagt fram ett förslag som kallas för Green Claims. Som går ut på att man ska tvinga företag att faktiskt underbygga sina påståenden när det gäller hållbarhetsargument. Det kommer att få bort en hel del greenwashing, säkerligen. För man kommer att riskera att åka dit om man påstår saker som man inte kan underbygga. Då hinner vi med en sista fråga längst ner där. Ja. Du nämnde behovet av mineraler. Vi kommer behöva dem även framöver. Och där sitter ju egentligen Sverige väldigt väl till. Det är bra mycket, men det är långt bort. Varje gång vi ska försöka göra någonting så har vi en rennäring som omsätter lite drygt 100 miljoner kronor per år. Som sätter rätt rejäla köpare i hjulet. Hur ska vi liksom hantera det? Ja, men det är klart, om man tittar tillbaka historiskt och de övergrepp som Sverige har begått mot rennäringen och mot samerna, så tror jag att vi har en ganska stor historisk skuld som spelar in här. Och om inte vi reglerar den historiska skulden liksom successivt, så kommer det där att fortsätta. Det kommer fortsätta att vara konflikter kring både skog, gruvor och turism och fiske och vad det nu kan vara för någonting som verksamheter som bedrivs där. Så att jag tror att där behöver man också ta en bredare diskussion om vad som är what's in it for them. Liksom. Ingenting idag, utom att man förstör deras mark och gör det svårare för dem att bedriva sin verksamhet. Ja, och då... Ja, alltså... Det är inte säkert att det skulle räcka. Det finns säkert en massa olika anledningar till varför man är väldigt mycket emot. Men jag är helt övertygad om att de historiska övergrepp som man har utsatts för är inte oväsentliga i det sammanhanget. Så att jag tror även att man behöver ta det på en högre nivå om samernas rättigheter i stort. För att man ska kunna lösa ut de här frågorna. Man kan inte lösa dem i det enskilda projektet när det handlar om en så liksom mycket större, också känslomässig, med rätta känslomässig fråga om ursprungsfolkens rättigheter och så vidare. Så det som man tittar liksom de projekt som har varit lyckade, när man har lyckats få en bra dialog med lokalbefolkningen på platser där man vill öppna nya verksamheter, då har det väldigt mycket handlat om att de har varit involverade mycket mera ifrån början. Att det finns en tydlig uppsida för dem i projektet. Och att man upplever att det finns liksom en välkomnande attityd, så att säga. Att man har en bra kommunikation och dialog. Så att jag tror att det är enda sättet att jobba med det. Man kan inte bara säga så här, nej men vi skiter i er igen.
Vi tog i ett land och sen så bara struntar vi i era rättigheter även nu och fortsätter att köra över er. Jag tror inte det är lösningen, även om man kan förstå att det liksom i det lilla kan se ut som att det är ett rationellt argument. För att det finns så mycket historia bakom också. Och det får bli det sista ordet. Maria, jättestort tack för att du kom hit. Tack så jättemycket.